Så hej, välkomna till Salt World med Valufo och tagning. Jag har precis hittat diamant. Jag sa precis när jag kom här, så sa jag, alltså här är vi bedrock. Tage, vi måste säga vad det heter. Ja, men det är avsnitt 4. Vänta. 5. Det är avsnitt 4, tror jag. Ja, det är det nog. Men det heter uppdraget det här. Precis. Och vi, är, och vi har precis hittat diamant. Vi tänker överleva i 7 nätter. Vi har överlevt i 4. 4 heter. Oj, kvar. Här nere kan man hitta väldigt mycket diamant. Man kan inte rakt upp eller rakt ner. Varför det? För att du kan komma. Jag hugger mig in här lite. Du kan komma lava. En gång när jag hackade i bedrock så hittade jag lava. Men då får man inte hugga rakt fram heller. Snälla, säg att jag hittar... Nu får jag lägga hit. Jag gör lite osmart och bara... Nej, det gick inte. Men rakt fram här då. Här går det att svänga in. Jag tror att den vägen är så smart. Så hör jag. Tror bara det. Hoppas jag har rätt svetsande dambalamba. Mer diamant! Åh, järn! Järn! Hackare! För! 2 järn. Hacka inte rakt ner. Varför inte? 2 järn. Vi behöver 3. Men vem bryr sig? Vi har hittat diamant. 2. Hacka runt! Sätt en fackla och hacka runt. Fackla, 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 fackla. Så, nu kör vi lite. Du kommer nog att hitta mer igen. Wow! Till diamant. Vi kommer göra ett... Wow! Alltså, asgrymt! Vi måste hitta 1 till järn. Alltså, det är så... Snälla, säg, snälla, säg. Vi har inget trä. Så då är det en sak som jag tänker på just nu. Upp med mig och hämta. Jag har 2 järn. Men då! Oh, jag såg något. Var är järn? Inte 3 järn. Men var är järn? Men fortsätt hugg. Ja, jag hugger lite till. Så jag... Och sen så är det bara crafting table. Och vad ska vi göra av diamanten? Vi ska göra diamond... Svärd. Diamanthacka ska vi göra. Ja. För då kan vi hugga obsidian och gå till lite. Men du vet att vi bara uppdraget är att överleva i 7 nätter. Ja, men det är coolt att hitta diamant just på en video. Okej, vi är inte så jättebra på Minecraft om man säger så. Men i alla fall. Jo, på tv är vi det. Ja, det är vi. Dator och andra tangenter. Någon gång på, kanske vi kommer köpa tv, men... Det kommer vi. PS4 går och... Det behöver man gärna hacka till. Och redstone finns det. Om redstonen lyser... Är det lava? Nej, det är diamant eller lava. Hoppas inte det lava bara. Då dör vi. Ja. Och har dödat för ett uppdrag. Är det redstone? Det lyser. Och då där finns det någon liten lösning. Köper du plats på dem. Visste jag inte att man kunde göra. Det visste jag. Fackla för tittarna. Japp. Vi ska se vad vi gör. Inte se. Det är inte kul. Vi kommer kanske skippa ju ska fackla om vi gör som vi ska göra något jättesnabbt. Och det vill vi ju göra just nu. Men det här är våra första videos. Vi vill att de ska bli bra. Tillbaka lite så vi hittar järn här. Ja, men det här är vårat... Jag vet inte, men det här är några av våra första videos. Järn! Nu gör vi järnhacka, järnhacka. Nu gör vi järnhacka. Alltså jag bara snabb. Nu kanske jag skippar lite med facklor. För att jag kommer inte sätta mer just nu. Alltså jag kommer leta efter diamant hur mycket som helst. Järn, järn, järn. Och redstone.
snart så kan jag ta dig. Så nu sticker jag och springer. Snälla, säg att jag har mat med mig. Hallå. Säg inte att huset är uppsprängt. Vad är uppgång här? Åh, diamanten. Det är lava över du, mig. Du, hacka inte det. Och så du ska dilla majananten. Dilla majananten. Fint namn på dig, lilla Dow. Så, nu ser man den. Då pratar du göteborgska igen. Du inte gillar göteborgska. Vad går man upp då? Du gillar göteborgska. Jag tar ett till block. Du inte gillar göteborgska. Du gillar göteborgska. Du inte gillar göteborgska. Jag ska bara se en sak. Snälla, så jag tar med mat. Nej. Då får jag klara mig att hoppa upp ända dit. Men nu, ja. Vi har hittat diamant. Jag vill gärna skynda mig. Men snälla, säg att det inte är natt. Min. Men snälla, får jag hugga diamanten i alla fall? Mm. Men jag vill göra sakerna. Ja, men jag får se vad du får göra av dem. Ja. Det ser ut som om det är dag. Ja, det är... Ja, det är full dag. Det är bra det. Okej, snabba mig nu. Snabba mig. Det är inte det jag behöver. Du har 3 pinnar. Ja. Men jag behöver bränna järnet. Det är nog bara det. Jag behöver bränna järnet. 14 kol. Jag kan ta hälften. Jag lägger det där. Hälften gör jag till facklor. Eller hur den gör. Nej! Jag gör så här. Man har 2 facklor kvar. Så. Här värmer sig. Så har jag lite kol kvar. Så. Och så är det snart färdigbränt det här järnet. Vänta lite. Så jag har en sak att göra nu. Snabba på Tage. Hallå Tage, är du konstig eller? Ja, det är du. Snabba på Tage. Snabba på. Jag tar med mig lite mat också. Sätt hackan istället för stenhackan. Jag bryr mig inte just nu. Gud, vad bra. Jag har det här. Det är inget som stoppar dig ett tag. Alltså, det kommer inget där nere. Hoppar. Så, sprintar och hoppar. Där. Ja, men jag alltså, hur mycket diamant som helst. Redstone, alltså, jag vill göra räls. Alltså, spring, Tage, spring. Herregud, jag har hittat diamant. Då ska man springa. Åh, diamanten. I have a diamond. Sluta, Walter. Du trycker mot mig. Okej, så. Diamanten, var är diamanten? Där är diamanten. Åh, där fanns det mer järn. Alltså, det här är verkligen min lyckodag. Vår lyckodag. Ja, men i alla fall, nu sticker jag... Ja, jag sticker upp. Nej, jag tar lite redstone. Du går inte och hackar taket. Vi ska se nu, vad var redstoneet? Det var inte där. Kom här, jag börjar vara fan igen. Är det här? Nej. Redstone. Vadå, jag bara sjunger som du. Här, ja. I så fall får inte du heller sjunga. Så finns det redstone här. Ja, där. Det, kan... alltså, det som är så bra med redstone är att det lyser när man hackar det. Åh, järn! Arin. Ja, jag har sett en fackla här. Så att ni tittare ska se. Och vi. Ja, precis. Men i alla fall, det här är verkligen min turdag. Ja, turdag. Turdag! Du får välja vad vi ska göra av järnet, men
Jag ska i alla fall välja vad vi ska göra av diamanter. Alltså verkligen en succé. Alltså jag älskar den här dagen. För att vi har hittat så mycket bra. Jag trodde inte att... Jo, jag kanske trodde att vi skulle hitta diamant. Men inte så här mycket järn. Herregud! Sluta av allt det. Alltså, jag ser ju inte ens vad jag hugger. Det ser så snyggt ut. Hugg det. Tur jag hugger med. Oj, där laggar det lite. Nu jag savear det. Så om vi skulle... Om hela det här skulle krascha så skulle inte inspelningen funka, men vi kunde savea allt. Vänta lite. Oj, den slängde jag ut. Den slängde jag ut. Den behövde jag egentligen inte, men jag tog den här. Oj. Så, så. Nej, det är den som jag ska. Ät lite mat med pappas prat. Åh, vad gott det blir med det här. Idag. No, she's loved by loin. Var det järn där? Kan vi gå upp nu? Jag ska se. Kommer vi att klara det? Men gud. Ja, det kommer vi ju göra. Kommer vi att klara det? Men, ja, nu är vi på väg upp. Och vi har hittat diamant och allt. Och massor av facklor. Ja, och vi har hittat järn också. Alltså, jag är så glad. Jag kommer nu att mina nästa video. Eller... Ja, nästa video. Jag och Walter kommer ju köra den här videon. Eller... I alla fall. Men i alla fall, nästa gång jag kör så ska jag ner och försöka hitta mer järn och diamant och guld och allt. Är det dag? Nej. Det håller precis... Får jag bara göra sakerna av... Kan inte jag göra det och sen så säger du åt mig? Jo. Bränn det här också. Ja. Nu kör Walter lite gröna. 4 minuter kvar. Inget trä. Nej. Hämta trä då. Hallå, det finns i kistan. Tror jag. Nu blir det krig. Nej, men Walter, du måste sova. Sov innan. Annars kan vi förlora vårt uppdrag. Ja, men hur många nätter har vi gjort nu? Nu. 5. Med den här. 5. Snart är ju det här färdigt. Herregud. Ni går inte ut än. Det är ju en massa skelett ändå. Akta dig för zombien. Jag önskar jag kunde gå ut mitt i natten. Så, oj. Det skulle vara lite mycket bättre. Vi har inte dödat en... Kaniner, gör dem innan. Jag har stensvärd, så jag bara säger det. Jag orkar inte det, jag vill... Men vi måste döda dem sen, för vi måste ha mat. Vi har mat. Du kan bara gå bakvägen, för där finns det mat. Gå dit. Där, titta, det fanns en skog jättenära bakom oss. Gud vad mycket kaniner. Nej, men ta stensvärdet istället. Döda den valt. Nej, inte ploppa någon. Men säg var. Alldeles strax är i alla fall. Ja. Det här YouTube-klippet klart. Om 3 minuter. Jag skulle ta ni vattnet. Då kan jag skjuta på dig. Stick, Walter. Creeper. Va? Akta dig. Någonstans. Hugg med sten liksom. Nej, kikloppar. Alltså, asgrymt det där med... Alltså, jag menar väl det. Det är typ... Jag menar inte. Nej. Där är ett skelett. Jag bryr mig inte om det. Stora snoppen är lika fin som vanligt. Vadå? Kan jag inte... I alla fall, men nu ska vi göra lite saker av det här. Du kan klicka 2 gånger.
4, 10. 40. Du ska göra ett svärd. Det ska vi inte använda alls mycket. Och så... Och vi kör en pickax. Så har vi en diamant kvar. Spade. Nej. Det är bött. Nej. Vi ska inte ha spade i alla fall. Men Walter, jag säger bara en sak. Ner och mina tycker jag. Vänta. Okej, en minut kvar. Vet du, vi gör lite räls. Taking eye. Det är inte så man gör räls. Nej. Vet du inte ens hur man gör det? Nej, jag vet inte. Du kanske kan ha två redstone där. Var? Ta bort den. Och sätt en sån. Ta bort de två och sätt järn där och en redstone där i då. Ta fyra där. Men just nu vet du inte riktigt hur man gör. Men vad heter det? Du har ju en massa böcker. Vad är de då? Okay. Minecraft-böckerna. Aha! Var är de? Fortsätt köra. De säg är någonstans. Vet inte var de är. Du kan klicka två gånger. Nej, jag vet inte var de är. Nere och mina tycker jag. Det var inte använda diamanthackan. Nu är det alldeles strax slut. Vi kommer nog sluta med att vi minar lite. Eller... Ha kul i alla fall. Oj. Skeleton här nere. Men i alla fall, videon kommer ta slut nu. Men när vi börjar igen vänta, så... Vänta, jag tar bort det. Ja, kör men... någon minut till. Jag vill bara... Nej, men nu har vi i alla fall kommit ner och nu ska vi avsluta videon, men... Jag ska bara åka ner först. Ja, Walter ska bara åka ner. Nu avslutar vi videon med ett... Hej då! Vi ses alldeles snart, tror vi. Bye bye! Vi ses!